Det här är Anders Bylund som arbetar som affärsutvecklare på Siemens. Ett av de mest aktuella projekten nu är utveckling av elvägar för tung transport. Tung transport idag står för ungefär en fjärdedel av totala trafikens CO2-utsläpp. Det motsvarar ungefär 4 miljoner ton per år. Om man skulle elektrifiera de mest trafikerade stråken i Sverige, kartan, den gula, så skulle det betyda en reducering med CO2-utsläpp från tung trafik med 2/3. Så nästan 3 miljoner ton. Siemens har i samarbete med Scania utvecklat en hybridlastbil med så kallade pantografer som kopplar upp sig mot en överhängande kontaktledning. Tittar man på bränslekostnaderna idag för en långtradare så ligger det på, säg, 45 kronor milen. Våra beräkningar och kalkyler med dagens priser visar på att med en fullt elektrifierad drivlina så skulle man kunna nå ner till 8,50 kronor per mil. Vilket är en betydande besparing för åkerierna då bränslekostnaden är drygt en tredjedel av totala kostnaden för transporten. Kostnaden för vårt system uppskattar vi till någonstans mellan 15 och 20 miljoner kronor per kilometer dubbelriktat. Och med en trafikintensitet på över 800 tunga fordon per dygn så ser vi att det är samhällsekonomiskt lönsamt. Givet att den besparing som operatörerna och åkerierna får på sin bränslekostnad kan finansiera infrastrukturen. Och det är inte taget i hänsyn då de minskade klimatpåverkningar som det här kommer att ge. Så skulle man sätta ett pris även på CO2-utsläppen så skulle det bli ytterligare lönsamt samhällsekonomiskt. Några som också intresserat sig för elvägsprojekt är fastighetsbolaget Kilenkrysset. Till skillnad från Siemens tänker de sig en skena i vägbanan istället för överhängande kontaktledningar. Elvägen kom ju upp här för att vi tänkte ju då att vi har ju en kombiterminal här i Rosersberg och sen tänkte vi Arlanda ligger ju närmare, va? Och om man kunde göra det här med eldragare, dragbilar som går på el. Då, vi var inte så insatta i det här, men det är en väldigt, väldigt forskning på det här alltså. Här från Norrsundavägen, slänger upp i rondellen här, över Ostkustbanan och så första vänster ner här. Och här börjar kombiterminalen och här blir det landningsstationer för elbilar och motsvarande uppe i Arlanda Swedavia. Och det är 9 kilometer emellan. Vi beger oss ner mot området för att ta en titt. Det här är inte bara ett vanligt bygge, det är ju, det är nog mer faktiskt. Du vet, det här är ju liksom norra Stockholms stora central för omlastning av gods och lager. Fantastiskt. Det här gör jag bara för det är roligt, för att jag har ju inte tänkt gjort det här och sålt någon idé. Det är ju mera saker, vi håller på med våra betongväggar och våran betong. De tar ju våra idéer vart efter får man väl göra det då. Men vi har väl uppfunnit något kul och något bra för samhället så att säga. Det här är en miljögrej. Kan man göra en bra grej för miljön så skulle jag vara glad. Det är inte så att det här gör vi inte för att bli rik på, men vi gör det för att det, vi tycker det är kul.